Jag heter Lotta Backlund och jag var vid tiden för Brottes instiftande som kulturreservat var jag länsantikvarie och chef för kulturmyndigheten på Länsstyrelsen. Och det var den myndighet som då beslutade om att det skulle bli ett kulturreservat på Brotte. Från 1999 så fanns möjligheten att bilda kulturreservat. Tidigare så har det funnits någonting som heter naturreservat och det här skulle vara en lagstiftning som gjorde de två delarna likvärdiga. Och det som är spännande med just kulturreservat är att det ger en möjlighet att fånga en helhetsmiljö på ett annat sätt än naturreservaten. För naturreservaten var tänkt att fokusera på naturen och miljön men inte så mycket på människan. Orsaken till att vi valde just Brottö som vårt första kulturreservat i Stockholms län, det är att det är inte en unik plats utan tvärtom en ganska representativ plats för hur just Stockholms skärgårds jordbruk och fiskeplatser har sett ut. Till skillnad ifrån Sörmland där skärgården till stor del ägdes utav de stora herrgårdarna. Och i Uppland, där ägdes stora delar av skärgården av de stora bruken, så är Stockholms län karaktäriserat av de här ganska små skärgårdsjordbruken som var självägande bönder och som blev tvungna att jobba med mångsyssleri. De både fiskade och brukade jorden och så. Men det är också väldigt viktigt att just Brottö ska vara ett ställe där jordbruket ges möjlighet att utvecklas. Det är inte någonting som går tillbaks till hur det såg ut på 1800-talet utan att man jobbar med att utveckla jordbruket utifrån dagens förutsättningar. Och idag så jobbar vi ju jättemycket med mångfald och hur man kan förstärka livsmiljöerna för både växter och djur.